Hej och välkomna hit. Jag tror att varje förälder har nog tänkt tanken. Hur skulle man reagera om någon rör mitt barn, brukar våld mot mitt barn eller till och med mördar mitt barn? Vi ska prata om hur man hanterar sådana känslor som hämnd och hat och allt som kan följa i spåren på det här. Det här är en historia som handlar om Melissa. Melissa som mördades i november 2001. Och det gjorde hon av en pojkvän som inte tålde att hon bröt upp och flyttade därifrån. Hennes mamma har kommit hit och var den som sen fick reda på vad som hade hänt. Välkommen, Liz Nordell Johansson. Tack. Jag ska säga också till dig och våra tittare att jag har bjudit in vår terapeut och psykolog som sitter bakom mig här, Egil Ling, och lyssnar. Och som senare ska berätta också hur man hanterar den här typen av känslor. Du har gjort det verkligen på ditt sätt. Men om vi ska börja med vad som egentligen hände med din dotter Melissa. Hon mördades så brutalt, men du kände redan tidigt när hon träffade den mannen som hon blev mördad av att det var någonting som inte stämde. Ja, det är ingen svärmorsdröm precis. Och jag märkte ju ganska tidigt att han ville ha en väldig kontroll över henne. Hur märkte du det? Ja, han lämnade och hämtade om hon skulle hem och hälsa på och så vidare. Det kan ju till en början se väldigt snällt och trevligt ut. Men du tyckte att det var kontrollerat? Ja, visst. Han var så gullig och han bryr sig och allt sånt där. Så att någonting var ju fel och det kände man från början. Och när du sa det till Melissa, hur reagerade hon då? Ja, men du förstår inte. Det är det vanliga mamma-dotter. Så att jag märkte ju att jag kunde ju inte säga någonting. Det blev bara värre då. Var det någonsin så att hon berättade för dig om det hade förekommit våld, att han var våldsam mot henne? Det var hon. Det fanns inte något våld, fysiskt våld. Men våldet som förekom, det var det psykiska. Som hon inte ens var medveten om. Det här kontrollerandet menar du? Sen kom den här dagen där ni började fråga vad hade hon tagit vägen. Då hade hon redan bestämt sig för att flytta och flyttat också. Efter ett och ett halvt år hade hon bott. Just det. Där hade hon hittat ett litet hus. Och där skulle hon vara med sina djur, sina fåglar. Många fåglar, papegojor och sin vovve. Vad fick du först reda på när hon var försvunnen? Ja, jag började ana någonting då när jag ringer henne. Och det var inte hennes röst utan det var en sån automatisk svarare. Och jag tänkte, vad är detta? För hon brukade svara? Ja, ja. Och svararen inte sa sin svarare på med sin egen röst. Och då kände jag att det här är någonting som inte stämmer. Du kände oro då direkt? Ja, direkt alltså. Och då åkte jag. Nu är det där lite tumultartat egentligen. Ja, det förstår jag verkligen. Men jag tror att jag då direkt åkte ut till där hon bodde förut tillsammans med den här personen. Och ringer på. Och där var vovven. Och han verkar ju uppskaka. Jag vet, men jag får inte tag i henne. Och jag ringde hennes kompisar och mejlade att jag får inget svar. Minns du vad du tänkte då? Det var bara en stor obehagskänsla, men ingenting annat. Alltså, jag är förvirrad direkt. Så jag åkte väl hem och sen ringde väl. Jag kommer egentligen inte ihåg, så ringde polisen och sa att... För jag hade väl anmält det då. Alltså att de undersöker och hittat någon. Så jag skulle lämna något signalement, för jag visste inte vem det var. Och så åkte jag ut till hennes hem då, där hon bodde. Och där var det blåvita band runt. Och då börjar man ju förstå att det här var allvar. Och det fick jag vetskap då och du berättade om. Där jag kom. Kroppen var din dotter. Ja. Och då är man ju redan uppskruvad och konstig i huvudet faktiskt. Alltså, så att jag bröt inte ihop. Utan... Och det kanske var bra. Alltså, om vi ska prata om hur man agerar och såna här gånger, man känner att jag tror att det är mer som en sån pyspunka, man tar lite i taget alltså, under den här perioden. För sen kommer ju allt det här att du kallades till polisförhör för man måste reda ut saker och ting kring vad som hade hänt. Och sen fick du så småningom också reda på
hur hon hade mördats. Mm, vilket ju är oerhört brutalt mord. Precis. Och planerat. Och planerat. Ja. Hur klarar man av som mamma att ta till sig så mycket? Man tar inte till sig så mycket. Nej. Man gör sitt jobb på något sätt. Får man frågor så svarar man. Men att det ska gå djupare än så, inte pratar jag om mig själv. Mm. Man sätter en gräns att det går inte längre. Mm. Mm. Får man jobba med det. Kunde du titta på bilder? Var du tvungen att titta på bilder? Det var en märklig sak. Jag kunde gå ner till ICA eller Coop eller vad du nu vill och se löpet med Melissa på. Och titta. Är det Melissa? Och sen bara gå förbi. Mm. Det var mycket märkligt alltså. Mm. Och bilder med identifikation och sådana saker, var du tvungen att gå igenom sånt också? Nej. Och jag fick ju förundersökningen då, men det hade de gulliga poliserna tejpat för de känsliga bilderna. Mm. Och det har jag inte öppnat och kommer aldrig göra heller. Han anmälde sig själv. Han dömdes till livstid. Mm. Och varför han anmälde sig själv var för att han trodde han skulle klara sig, såklart. Och han kommer ut ganska snart. Ja, nu finns han i något familjehem av något slag. Mm. För att anpassas till ja, det är inte klokt egentligen. Det är inte klokt. Och du fick 25 000 i skadestånd. Ja, just det. Men du har också använt alla de här känslorna och ditt sätt blev då att göra något väldigt konstruktivt. Ganska direkt så använder du skadeståndet som var, tycker jag, väldigt lågt. Men du använder de här 25 000 till en start på en fond som bär din dotters namn. Ja, och Melissa slantar som hon skulle köpt till det lilla huset. Hon hade 50 000 kronor tror jag var det. Och den här fonden har blivit bostäder för kvinnor som behöver fly och hitta ett skyddat boende. Precis. Och jag jobbar ju med socialtjänsten då och de här kvinnorna är utredda och värderade så att säga och har ett väldigt tunga ryggsäckar. Mm. Och det betyder att de är väldigt skyddsbehov, det är det de har värderat. Precis. Ja. Och har lämnat sin familj. Och ofta är det ju så, många kvinnor med bakgrund i något annat land är det ju. Och de får ju ofta lämna hela sin familj, även sina egna föräldrar, egen mamma. Mm. För de har ingen på sin sida. Och då får de ibland sånt här först korttidsboende när de flyr. Exakt, kvinnojourerna. Men hos dig kan de bo upp till 2 år. Ja. Mm. Och det brukar de ju komma igång och de får börja på SFI och studera svenska. Läras lite språk, kanske gå ut och handla själv för första gången i hela sitt liv. Många har varit inlåsta. Ja, det är inte alls ovanligt. När vi satt och pratade här innan så sa du att det är väldigt starka kvinnor som klarar av det här. Det är det. Att lämna. Exakt, för är man inte stark då ger man upp och så kommer man tillbaka till det där. Mm. De flyr ofta i ett ögonblick som öppnar sig med sina barn. De här känslorna då, som jag sa, att varje förälder måste ha tänkt tanken att vad man skulle göra om någonting hände. Mm. Alltså det blir ju såna primitiva tankar som man får hämnd och döda och hämnas. Vad har du gjort av alla de här känslorna? Du kanske inte har haft dem ens. Jag stoppar undan dem alltså för att kunna hantera livet alltså helt enkelt. Mm. Och den personen är inte värd att jag ska få mitt liv förstört eller förändrat. Mm. Och det inträdde ganska snabbt. Ja, direkt. Direkt. Du suddade bort honom på något sätt, låter det så. Precis. Hur har folk reagerat? För en del tycker att man ska sörja på ett visst sätt. Mm. Man ska visa de här känslorna på ett visst sätt. Ja, det är ju så att det är ingen som frågar hur du mår egentligen sådär. Alltså. För jag tror att de som känner mig, de vet hur jag är, va? Men andra människor kan uppfatta det kanske som lite kallt och så. Mm. Det kan gott föreställa mig. Mm. Men det är min räddning helt enkelt. Mm. När du gick på gatan så var det en del som gick upp på andra sidan. Och så fanns det de som bara kom fram och höll om dig. Precis. Och det kunde vara människor, till exempel den här goa frisören som jag hade i samma hus jag hade mitt kontor. Då, som bara släppte sin kund och kom fram och kramade. Och säger ingenting. Det värmer alltså. Det känns rätt. Mm. Du fick erbjuda någon psykologhjälp, men det har du inte använt det av alls? Nej, faktiskt inte. Jag hade andra planer.
som det här, att ja, du visst, gjorde de här ja. Hemma. Men du har pratat mycket, låter det som. Är det hemma med din man som du har pratat? Och med mig själv. Och med dig själv. Mm. Och med Melissa? Mm, absolut. Hon finns med dig? Ja då. Pratar du med henne? Ja. Mm. Det är klart att det finns tunga stunder, och jag förstår, det är många som berättar att sådana där dagar som kommer varje år. Ja, när, precis. Som i det här fallet var det i september hon mördades. Då blir det extra tungt. Ja. Mm. Men de här lägenheterna, de är på något sätt, det är min terapi. Ja. Det är det. För att... Vet du hur det går lite grann efteråt för de här? Har ja, ibland. Kunnat... Det är ju upp till dem att... kontakta mig egentligen, ja, för att jag vill inte är kopplad på. Till något gammalt liv som de hade. Mm. Och de jättegärna, om de hör av sig så har vi kontakt. Mm. Hur många kan det vara? Det är ändå många år. Ja, det måste vara 150 stycken, säkert. Ja. Och det gör du helt ideellt? Ja. Du får stöd från socialen med... Ja, de betalar ju hyrorna. Ja, just det. Ja. Mm. Men resten med möbler och allt som krävs i den här lägenheten? Jag har fått väldigt mycket fina grejer. Bland annat från en möbelfirma som har skänkt superfina saker och sånt där. Så att jag får ju hjälp, men det är ju slitet. Klart att det är slitet. Mm. Alltså. Så jag har fina volontärer. Mm. Agneta och Lotta. Fantastiskt. Vi ska lägga ut en länk om man vill läsa mer om din fond. Mm. Sitt kvar, eller följ med mig alldeles strax upp till soffan, där sitter Egil Linge och berättar. Hur hanterar man den här typen av svåra känslor, hem till exempel? Ni ska få höra vad han säger.